Tjena, det är Hampus här igen och välkomna till Deadlight del 3. Jag är ledsen för att det tog lite tid innan denna video kom upp, men jag hoppas ni ursäktar. Jag har lite andra grejer att göra emellan, men skitsamma. Här ligger en död person som dog i förra delen, om ni kanske minns det. Och han hade 6 kulor på sig av någon anledning. Anledningen jag inte vet, men jag ska bara kolla så att den är skitsamma. Den funkar nog. Ska jag upp dit eller ska jag skjuta den eller vad menar du dig? Ska jag skjuta eller? Va? Men jag behöver ju en pistol för att jag måste kanske ladda pistolen. Men du, varför? Varför? What? Vad händer? Ta grejer utav honom. Han hade ingenting. Håll för att sikta. Nähä. Alltså av någon anledning. Just det. Det märks verkligen att det var ett tag som spelar här. Man håller högerpilen eller högerknappen på musen för att sikta. Och shit, jäklar. Jäklar. Shit. Haha, bitches. I knew you couldn't take me. Här ligger någon mer. Men det kanske inte är någon jag behöver bry mig om. Okej, vad är det här? En TV. Med ingen kanal på. What? Nu drar jag härifrån. Shit, där. Shit! Nej. Upp. Bort därifrån. Jag vill inte vara här. What? Återvändsgränd. Men en bild. A couple's picture. They look happy. Under a number combination 1212. There is something written on the other side. Honey, remember those holidays? Love you. Ja du, det kan man ju säga. Ska jag ner lite då? Va? Testa flytta den här kanske. Okej, nice. En falllucka, okej. Okay. It's open. Fortunately, it was the same number that was in the photo. Du, det var ju nederlands till du. Nedåt! Shit! De kom efter mig! Shit. Okej, nu måste vi. Nu måste vi dra härifrån. Vad är det här nu? Shit, det är ju en där nej. Shit. Haha. Bitch, jag äger dig på allting du. Okej, den här kanske jag kan öppna här kanske. Eller trycka på. Snarare. Om den kan öppnas. Lite fint. Kom igen. Öppna dig. Punch up, hands up in the sky. Som säger någonting. Vet inte hur den går. Men Shit. Shit. Ladda. Nej, jag drar nu. Palla var här. Upp. Bara spring nu. Shit. Run. Jäklar, trillade. Shit, skynda dig. Okej, upp här. Ner där. Ner. De kan vakna. Eller det kanske de gärna har gjort, men skitsamma. Nej. Inte nu. Okej, så. Haha, I'm invincible. Typ. Okej. Okej. Upp. Över. Upp. Eller under. Under. Shit. Shit. Nej. Bort. Nej, bort. Okej. Det går bra det här. Okej, nu så. Shit. Shit, det var ju någonting där. Det var en låda här, jag måste kolla vad det är för någonting. Vad är det för något? Skott antar jag. Nej, first aid kit, det är bra. Nice, nu är jag på lite upplivad igen, kan man säga. Spring snabbare, unge vän. Okej, nu. Tror det är slut här. Hoppas det, ja. Du ser trött ut. Shit, the end of the line. Det kan man säga. Nobody knows when the end will come. Until it's too late. What? The magical gate broke. What? Någon drar ner mig? Ja, gissa på att det är en typ god människa som hjälper mig. Nähä, det var bara en video. Nej, men vad är det här? What? Alla står stilla. Vad är det med er? Ja. Jag bara kör.
Det kanske jag märkt att jag... I keep having this dream. I'm running through town. I don't know if I'm running away from something. Or if I'm running to something. Nej, det är ingen som vet. Men ni kanske har märkt att jag ökat ljusstyrkan lite. Och det är bara för att jag kände att det ändå var lite för mörkt för att se. För vissa som kollar på videon. Så det är enbart därför. Så ni får ursäkta om ni tycker det är störande. Men det tycker inte jag så. Oh, hjälp. What? What? Vad händer? Upp. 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 Then I see it. My house. I have to get to the house. They're in there. Waiting for me. And that's when I wake up. What? That's a strange dream. Now is not the time for a poor man to walk here alone. Have you got a screw loose? Let me see that blood. What? Bite? Bite? Any bite? It's not mine. It's just as a precaution. Precaution. You know what happens. Don't come any closer. It's fine, it's fine. The rat knows. The rat smells it. Don't touch me. Who the hell are you? Let's go. This place isn't safe. Follow me. What the fuck? Nej men, för mig han. Ah, ja, det är ju bra med det. Okej, ska jag... Jag spikar den här. Hur kunde han komma över där? Den gamla gubben. Och här skämtar de här med eller? Shit. I'm surrounded by shadows and the rat kept all my weapons. The rat. Ska jag, kan nog inte gå på den eller kan jag det? Om det är en sån där fäll, vänta nu. Simla nice. Hoppa över den. Det är bäst. And his. I'm Harold the Rat and this is my labyrinth. Slip don't believe my... your eyes. Even if you don't know where I am, call me when you need me. Och ner. F. Okej. Nej, fel knapp. Follow my directions until the end. You have to earn the right to finish. Du, det ska jag göra med. Men man... Be careful with my creations. They will kill you if you're not smart, Mr. Wade. Du, jag bryr mig inte. Oh shit, jäklar. Jaha, det var en... Jag tror han hissade något sådant, men det var en fälla, okej. Okay. Okej. Okay. Men det var tydligen en... Vad sa jag? Jag menar, alltså, jag trodde det var en hiss, men det var visst en fälla. Det är det jag menar. Ska jag hoppa, eller ska jag vänta på att han blir färdig där, kanske? Nej! Ah, shit. Ah, en hiss! Nu blev det en hiss i alla fall! Så nice. Ska jag stoppa på där, kanske? Okej. Okay. Oh, shit, fel. Wrong way, bitch. Nej, men du, det här går inte. Kanske ska jag... jag ska nog börja så här. Jag ska nog croucha där uppe kanske. Så här, nu kör jag. Alltså det här spelet är så himla bra gjort faktiskt. Jag är förvånad. Nej! Skämtar du? Au! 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 Alla de där ljuden med. What? That's gotta hurt. Okej. Okay. Oh shit, shit! Oh shit, shit, shit. Det var nära ögat. Okej. What? Men sluta dö. Du stör mig. Jag kanske inte skulle gjort vägghoppet där, men... I did it anyway. And that's my fault. Jag bara gör det här fort. Okej, upp. Och så upp där. Okej. Stegen borde vara säker. Annars så vet jag inte vad det är för fel. Okay. Där är jag. What? How the hell do you know my name? The rat knows everything. The rat smells everything from down here. I will unravel the mysteries of this land. Ah, this guy is creepy. Okay. What? Ha, alltså han påminner om min farfar på något kusligt sätt. Visslar och håller på. Ja, men varför, hur kan han ta sig dit så fort? Kan inte jag bara ta samma väg som honom? Är han otroligt smidig för sin ålder annars? Men hur gör jag det här nu då? Det går inte. Eller vänta, jag kanske ska... jag ska dra den här kanske. Okej. Okay. Det skulle jag visst göra. Och där fanns det någonting mer. Jag går in hit. What is this?
I lost page of my diary. My diary? Hur kunde den komma ner hit? Det här spelet blir bara konstigare och konstigare. Okej, det har jag nog redan sagt tror jag. Nej, jag vet inte. Nej, det var nog på ett annat spel jag sa det. Men det här spelet blir också konstigare och konstigare. Ja, ja. Det var ju som sagt ett tag sedan jag spelade in för den delen, så det... Jag är lite vimsig, förlåt för det. There's no time for questions. There's no time for answers. What about you? Why aren't you coming with me? Rats always have their own paths. Kan inte bara gå ditåt? In dit? Kan han inte hoppa över dem? Ja, men skämtar du med? Det här är vad som kallas ett 2D-spel. Man måste liksom ta... liksom de vägar ändå... Man måste ta rätta vägar, 2D-vägar, även om de känns helt onödiga. Men så är det. Okej, vad ska jag göra nu då? Jag kommer dö om jag gör det där, eller? Ja. Ah. Hänger det någon? The idea of a stranger. His name is J.L. Dammer. Man kanske kan göra så här, vänta. Hej! Vakna! Vakna! De här är verkligen sega, de. Nu vaknar de. Oh shit, jag kom upp. Haha. Yeah, bitch. Okej, kan de här göra samma saker? Jag kanske kan, vänta, om jag hoppar ner på den här sidan. Varför bryr jag mig? Jag kan ju bara gå hit. Vem bryr sig? Det är min första egen. En trasig steg. Det gör ingenting. Oh shit, shit. Oh my god. Oh shit, nej. Spikar. Förlåt, men de dog i alla fall. Det är bra. What? Okej, så ska jag nog inte göra nästa gång. Det är bara ett tips för mig själv. Det var ju någonting i den här soptunnan där. Kanske kan kolla det först kanske. First aid kit. I find this once in a while. Thanks for I'm fine, I don't need this. Det har du helt rätt i det. Okej. Så. Nice. Så gör man. Oh shit, kommer den nu bli? Vänta. Ska jag skjuta på den? You're doing very well. Follow the directions. They'll take you to the end. What? Alltså det känns så bögigt att hålla på med och vissla honom. Ja, men skitsamma. Jag har inget emot bögar eller så, men jag vet inte. Det känns fel hur det än är. Ja. What? Alltså sluta vara så creepy. Vad är det här nu då? Oh shit. Någonting hänger där. Slingshot. Oh my god. I love slingshots. Jag brukade leka med sådana när jag var lite barn. Fast jag skulle nog inte ha skjutit postmästaren i röven hela tiden. Han blev inte så glad. You can use your slingshot to interact with objects out of range. Whoop. What? Ah, ja, quite obvious, antar jag, men skitsamma. You saved my life just to kill me? Is this some kind of test? You're doing very well, my friend. Not everyone gets this far. It's always difficult to stay on your feet and stay alive. Even more so these days. Wait. I need to find my friends. One of them was murdered on the way to the safe point. Va? Men hur kan han gå dit? Hur kan han ta den vägen? Jag vill också gå dit. Alltså det här spelet är så overkligt. Hade han varit real life då hade han följt efter honom. Varför måste han gå här? Jag fattar inte. Varför hänger de där nere? Vad ska jag göra för något? The walls are full of paintings. They look like symbols to navigate through the labyrinth. Okej. Okay. Vad ska jag göra här då? Ska jag skjuta ner dem där eller vad fan inte? Nej. Jag bara springer. Jag bara springer och hoppar, jag vet inte. Nej, det gick inte. Men varför kan jag inte bara ta trappan? Snälla. Alltså det är ju en trappa bredvid, är han helt eller? Alltså, sånt här stör jag mig på, alltså. Jag stör mig verkligen på sådana här spel. Det finns här helt obvious paths, men ändå liksom. Den har redan kollat på om jag gör det igen, varför är det kul? The walls are full of paintings. Ska jag göra det egentligen? They look like symbols to navigate through the labyrinth. Ska jag hit eller? Dislodge.
This lodge? What does that manage about this lodge? That thing? Nein. Det gjelder å tenke logiskt. Ah, en planke. Ok, vänta. Ah, ok, jeg fattar. Nu måste jag alltså typ dra den här, kanske. Åh, oh, shit, nej! Det var inte meningen! Hur kunde jag hoppa dit? Jag tryckte på högerpil och hoppknappen. What? What the fuck is wrong with this? Oh, ja. Lite skit i den samma magen, som man säger. Okej, <Okay. laughs> testa en gång till. Den här gången står på rätt sida, va? Jag kanske kan se vad som händer med att göra här. Ah, okej. Okay. Nice. Varför tar du bara trappan? Ah, ja, ja. Oj, shit, det var en till där ju. Alltså, what the fuck. Det är bara att testa igen. Den här gången kanske man ska undvika de där taggarna. Eller vad säger ni? Det tror jag låter som en... Eller tycker jag låter som en bra idé. Men, Där. Vad gör man då? Ja. Okej. Jag får nog hoppa över de där som är där, tror jag. Jag har nog inget annat val. Jag har nog ingen annan val heller. Så, oj, för det som gillar späckhuggare så kan jag säga att späckhuggare är en typ av val. Det kan jag med rätt säkerhet säga, för jag har läst marinbiologi. Nej, men alltså seriöst. Varför, varför failar jag allt på den här? Det här är sista försöket, sen så går jag och tar en dusch eller någonting. För jag pallar inte sitta här. Luktar skunk. Okej, okay, där. Sådär, någonting. Nu kör vi! Oh shit, nej! Jag skulle ju rollat här någonting. Hur ska jag kunna läsa texten när jag koncentrerar på att göra det här? Alltså glida på sidorna. Seriöst alltså. What? Ah, jag måste avsluta videon snart. Men jag måste klara det här. Jag känner det. Det här är målet för idag. Ah, jag behöver inte starta om från så långt ställe. Va? Nej, men jag rullade ju. Varför? Testa en gång till. Okej. Okay. Nice. Okej. Okay. Shit. What? Jag ska hoppa där. Nej. Jag stör mig. Okej. Okay. Jag skulle hoppa där. Nu ska vi testa igen. Roll. Okej, okay, nice. Och så på den där. Så där på. Roll, eller inte roll, men hopp. Så, nice. Crazy old man is playing with me. Ja, alltså du verkar ju lite trög i skallen eftersom du inte går och tappar när det finns det. Istället för att hoppa på spikar. Idiot. Nej, men... Alltså, what the fuck med den här slangbällan, alltså. Okej. Vad gör vi här då? Så kanske det. Verkar ju lite, vet vi med. Men nu hoppar ner för stupet, va? Okej. Och så ner där på. Gud vad långsamt han går på stegen alltså. More of those strange symbols. Du, jag tror dig. Jag bara kör. Shit. Oh shit. What? Hur kunde jag dö utav det? Jag var inte ens under den. shit, jag måste avsluta delen här. Men tack för att ni tittade. Glöm inte att gilla videon, skriva en kommentar. Så syns vi i nästa del, som blir del 4. Så, ska se när jag kosar. Hej då!